Kajsa Bergqvist kom till Stockholm och Globen med nytt rekord och ny frisyr. Och efter tvåmetershoppet i grekiska Patras i tisdags har hon också nya krav på sig själv. Man behöver bli bortskämd med bra resultat nu när det fungerar så bra. Så. Trivs du av press på dig? Ja, jag hoppar ofta bäst under press. Det dygn som har varit här har varit rätt tumultartat, men det är härligt när det känns så här bra och man får bra respons på det också. Konkurrenterna rev ut sig på Kajsas träningshöjder. Själv gled hon lätt och ledigt över 1,95. Hade det kunnat räcka till om ribban hade varit högre? Ja, det är svårt att spekulera i, men det känns väldigt bra och det är väldigt roligt att hoppa höjd just nu. Så pass roligt att hon försökte sig på rekordhöjden 2,01, men idag fick det räcka med 1,95. Kajsa visade ändå återigen att hon nu tillhör den absoluta världseliten. Men när du stod där i försöken till 2,01, kändes det inombords att det här är någonting som jag kan klara här och nu? Ja då, visst, jag är i form för att hoppa sådana höjder, har det visat sig för 2 dagar sedan också. Så att, jag satsade, jag fick inte riktigt upp hoppen som jag ville i slutet, men ändå väldigt bra. Vad blir det härnäst? Jag ska tävla imorgon faktiskt i Polen. Hur många tävlingar klarar man av på en vecka? Ja, det är gränsen ungefär, tror jag. Lycka till. Tack. Bästa.